Jussi Lundgren, det är jättemånga som tror att jag är nervös av mig. Det är inte, jag är bara lite orolig över att jag ska ge ett nervöst intryck. Så jag hoppas att jag gör det. Jag är väldigt självkritisk. Tyvärr har jag upptäckt att jag inte är så bra på det. Jättejobbigt. Så en jättedålig grej med mig är att jag ska börja möta upp mina sämsta sidor. Som jag gjorde nu. Jätteonödigt, jag förstår inte varför jag ska göra det. Idag har jag till exempel suttit ner och så har jag gjort ett CV över saker som jag är dålig på. Fast det blir inte så bra. Det är sånt är tråkigt. Jag har exempel, på den här listan står det att jag är dålig på publiksnack. Jag är hopplöst dålig på publiksnack. Jag vet att Gavlerinken tar 6000. 7900, just det. Jag är skitdålig på publiksnack. Det är verkligen hopplöst. Förlåt, jag måste bara fråga. Var det du som sa att jag var dålig på ansikten? Var det? Ja, det var det. Okej. Okay. Jag är jättedålig på ansikten så jag känner inte igen det. Förlåt. Hopplöst. Jättedålig. Men vi kan väl göra en liten undersökning bara. Vi kan kolla om alla här är dålig motorik. Om ni försöker applådera. Ganska bra. Om alla med dålig koordinationsförmåga, om ni räcker upp vänster hand. Ja, bra. Det är svårt där. Om alla som gillar att stretcha, om ni räcker upp en hand. Bara kolla. Nej, ingen som gillar att stretcha. Alla som är emot åsiktsregistrering, om ni börjar applådera. Då vet jag vilka det är. Vad bra, då vet jag. Ska lägga det på minnet. Alla som har beslutsångest, ni får välja om ni vill räcka upp vänster eller höger hand. Nu räcker upp båda. Ja, alla som röstade på Sverigedemokraterna, om ni bara nästan räcker upp handen. Det är lite som mitt skämt om Moses, det är lite av en vattendelare. Vissa gillar det, vissa tycker att det där får man faktiskt inte alls skämt om. Hörrni, jag är författare. Jag skrev ganska nyligen en artikel om slaveri. Men det var lite tråkigt för jag fick aldrig betalt för den. Det var ledsen. Sen har jag skrivit en bok som handlar om en person som är jätteparanoid. Men så blev jag så himla rädd att folk skulle tro att den handlade om mig. Så jag printade ut manuset och så rev jag sönder i jättesmå bitar och så slängde jag ner i toaletten och så spolade jag. Sen väntade jag typ 4-5 timmar, sen så ringde jag till vattenreningsverket och så frågade jag så här, har du gått fram ännu? För man vill vara på säkra sidan. Är det någon här som har en laptop med en liten kamera på? Om jag applåderar. Ja, jag har också det. Jag har tejpat över min kamera för jag vill inte att man ska se hur paranoid jag är. Jätteparanoid. Jag kommer från Stockholm som Catherine sa. Jag kommer från Stockholm och jag tycker det är jätteläskigt att åka tunnelbana. Framförallt när man kommer ner till tunnelbanan och så ser man de här kartorna där det står du är här. Hur kan de veta det? Alltså jag hade ingen aning om var jag var någonstans. Jag bara tog en tunnelbana på Måfås och bara du är här. Men det är klart man blir lite paranoid. Men då är det jätteskönt att det finns en person i tunnelbanan som är ännu mer paranoid än vad jag är. Det är den där tunnelbaneföraren som säger vi har ett tåg alldeles bakom oss. Otroligt paranoid. Ibland brukar förfölja paranoida människor. Ja men ni vet som en god gärning. Ja men för att de inte ska tro att de inbillar sig. Alla, jag finns här på riktigt. Och så pustar de ut och då pustar jag ut. Det är så jäkla skönt. Hörrni, jag brukar inte gilla överraskningsfester, men häromdagen hade jag jättelyckad överraskningsfest. Jag hade en överraskningsfest för en person som jag inte känner. Han kom in i sin lägenhet ungefär om typ 12-13 minuter efter att jag hade brutit mig in där. Och jag bara, surprise! Jag kom på att man blir mer överraskad om man viskar surprise än om man skriker. Surprise! Först blev jag överraskad och glad. Sen blev jag bara överraskad. Jag tror att det var när han såg att han inte kände igen mig. Jag gillar det här. Man ska inte bort en present utan man ska bort en upplevelse.
Men helt plötsligt var det jag som fick upplevelsen, för han blev skitförbannad. Och då förstod jag att det var antagligen inte hans födelsedag. Svårt. Annars skulle jag vilja jobba i en taxiväxel, det skulle jag tycka var kul. Om man liksom, ja, men säger att man jobbar på, eller man ska ha en taxi till Lindvallsgatan 16, så bara ringer man. Ja, någon säger så här, jag skulle ha en taxi till Lindvallsgatan 16. Då tar man fram den där viskrösten igen och säger man, den är redan där. Asfästigt, eller hur? Men det var inte det jag pratade om, jag pratade om böcker. Jag har skrivit en ljudbok. Men så här, jag har skrivit en pekbok. Det är jag jätteskott om. Och den här pekboken håller jag nu på att göra om till en ljudbok. Om ni vill höra. Vill ni det? Ja. Okej. Okay. Boll. Fan vad grymt. Den är jättekort, men bra. Det var kul, då har jag er med. Jag säger till mig när ni är ute i den så kan ni lyssna på den. Boll. Kul. Jag tycker att man ska tänka på vad man äter och inte göra som jag, äta det man tänker på. Jag kom på att det där skämtet skulle vara lite roligare ifall jag var lite tjockare. Så jag började göra som en del Hollywoodskådisar, du vet, när de verkligen går in för en roll. Jag började liksom äta upp mig för det där skämtet. Men någonstans på vägen upptäckte jag att det inte är så roligt skämt. För det är inte det, det är faktiskt inte roligt alls. Så nu står jag bara lite lönnfet med ett halvroligt skämt. Tyckte att ni skulle bli reda på det. Och så gjorde jag en jättedum grej idag. Idag åt jag upp en broschyr om ätstörningar. Men hur dum får jag vara? Det är jäkla korkat. Ja, ni märker hörni, jag har lite klurig humor så här. Man får tänka efter lite. Och sen när man tänkt färdigt märker man, vad fan, det där var inget roligt. Ibland är det folk som inte förstår mina skämt som vill att jag ska förklara dem, men där tycker jag att det går någon slags tydlig gräns. Jag gillar inte att förklara mina skämt. När man förklarar ett skämt så berättar man vad skämtet går ut på. Alltså, liksom, vad det roliga med skämtet är. Liksom, vad man berättar om det, liksom, början till skämtet och sen så, vad är det som får alla att börja skratta. Men jag berättar just för alla här innan att jag gillar inte att förklara skämtet. Jag har till exempel ett skämt om anorektiker, det är jättemånga som bara, kör inte det, det är för smalt. För det är jättesvårt. Jag har två barn. Och då blir jag ofta anklagad för att jag har sån här pappahumor, men det är inte så konstigt för jag har ju två barn. Mina barn säger att jag ljuger. Far med osanning. Men ni ser, det är ju så här, det är pappaskämt, ett typiskt pappaskämt. Jag låter till exempel inte mina barn titta på tavlor gjorda av kubister, för jag vill inte att de ska få fyrkantiga ögon. Pappa skämt, det är ju rakt av, men det är ändå lite roligt. Eller hur? Nej, det var just det. Min son, han det här är jobbigt, för han har en lärarinna, han går i skolan, och han brukar ge ett äpple till hans lärarinna. Problemet var att hans lärarinna älskar Wilhelm Tell. Bökigt det där skämtet, det ibland går det lite över folks huvud. Det är precis så. Men jag har två barn och deras mamma och jag, vi separerade. Vi separerade för 3 år sedan. Vi hade ett hus och så skulle vi sälja det huset. Och det är jättesvårt för då måste man ta in en mäklare. Och sen så hade vi en träkoja på tomten och det är lite jobbigt för då måste man ta in en lite mindre mäklare. Som då står nedanför den här träkojan med ett lite mindre prospekt och bara lite pipiga röst då för han är lite mindre. Den här träkojan är byggt 2012 och som ni ser så är det stambytt. Det är roligt, stambytt. Kul med en träkoja som byggt. Sånt gillar man ju. Ja, så då sålde jag huset och sen tog vi in en flyktfirma. Jag tror att det heter flyttfirma för att många av de anställda har flytt från ett annat land. Ja. Så vi tog in den där flyttfirman och det gick jättebra. De bar ut alla flyttkartonger till flyttbilen. Sen var det lite jobbigt för jag hade ett dockskåp som stod på övervåningen. Och då är det lite jobbigt för då måste man även ta in en lite mindre flyttfirma.
som då går in i det där lilla dockskåpet och bär ner lite så här små flyttkartonger ner från den lilla trappan och sen till en lite mindre lastbil och kör. Du är jättetråkad, du kör inte där. Det här har inte hänt på riktigt. Fast det har det. De är så här små de här flyttgubbarna. Ja, då håller ett öga på det. Ja, sen kör de ut de här flyttkartongerna ut till den stora lastbilen och sen kan de rikta flyttgubbarna bära iväg dockskåpet. Och då när de bar på dockskåpet, då började jag tänka på det som håller på att hända i Kiruna nu. När de fraktar bort. En hel stad. Ja. Hörrni, jag har slutat göra inköpslistor för jag har märkt att det leder till tyngre grejer. Varukorgarna blir jättetunga. Vissa gör så jag kommer ihåg att göra listor och mina barn har börjat göra önskelistor. Eller jag vill att de ska göra önskelistor, men de gör inte det. Jag tror att det är kanske bara önsketänkande från min sida. Jag vet inte. Men jag har i alla fall börjat göra glöm bort-listor. Och på min glöm bort-lista står det bekymmer, sorger och besvär. Och kära fina publik på Gasta, det får väldigt gärna stå bekymmer, sorger och besvär på era glöm bort-listor också. Men ni får väldigt gärna komma ihåg med er till Guds lilla vän. Det var trevligt. Tack!